gumman. Dockan ja. Snurra inte mera gumman. Så är det. Finger kan ge trolla på riktigt. Men jag har faktiskt inte alls lyckats idag. Men jag ska ge er en chans till. Den här gången ska jag ska trolla mig själv in i skåpen in i köket. Hokus pokus filejocos! Hokus